Oh, yes. Fan vad coolt. Lyckselets stolthet, Kristoffer Höglander. Nu ska vi se om han har lyckats få till bakakten som det ska vara. Skottkjöllen och Kristoffer kanske inte riktigt lyckas. Jämföra bilarna, de här specialbyggda japparna, kinesriskungarna. Och så kommer Kristoffer i en svenskbyggd traktor. Och jag tycker inte han åker så mycket sämre än någon annan, va? Håller ni inte med? Att han dessutom är för lukt eller gör i det ena remarkabelt.